Dagens Sparpodden gästas av halva Börspodden. Det här är en gäst ni verkligen älskar att ha med i Sparpodden. Och nu gör han comeback och han är inte rädd för att se vad han tycker. Vi kommer att prata om Cloetta, Telia, Bravida och många fler aktier. Rapportsäsongen generellt och även friskolor. Hur blir det med den frågan? Nu säger jag varmt välkommen tillbaka, Jon Skogman. Ja, men tack, Ara. Väldigt kul att få vara här. Vi har precis snackat ihop oss inför podden och då sa du, var inte för snäll. Så jag ska inte vara det. Nej, men du brukar väl inte vara det. Ja, och Jag vill bara få det sagt så att inte folk eh, säger att jag är ovanligt elak. Utan eh, nej, idag så har gästen gett mig tillstånd. Exakt, det är bara att köra på Det är bara att köra på. Och vi börjar med Rapportsäsongen. Ja, den har ju... Nordnet har ju Rapport idag. Ja, så precis. Det... Och det gick jättebra. Jag antar att ni är glada. Ja, vi är glada. Mm. Vi är väldigt glada. Just nu är den upp är det, 10 procent typ. Ja. Till och med, ja, kanske ännu mer till och med. Ja. Jag börjar komma upp mot 200-lappen här. Du då? Hur har du positionerat dig? Har du klarat det bra den här rapportsäsongen? Ja men det här har varit en hittills, den är ju lite i sin linda än här, men det har börjat väldigt bra. Det börjar med att jag var lång Eriksson som speck inför deras rapport och kort index. Och just den dagen ja, var det väl, får man säga, tyvärr för världen, det här Israel. Här var alltså börsen kraschar samtidigt som Eriksson gick upp väldigt mycket. Och, Sen har det varit relativt lätt rapportsäsong. Det har lite varit de här reaktionerna man har förväntat sig. Och mycket som jag har tänkt att det skulle vara, som jag tycker man har sett många bolag, att vi har ju drabbats. Trots att ingen tror på Gud i Sverige så har vi, våra bolag drabbats väldigt hårt av påsken och Q1 har varit lite svagare ändå. Och... Men börsen har tolkat det som att q 2 kommer bli bättre och därför har det varit en väldigt förlåtande börs. Men eh, finns det inte en poäng i det där? Säsongseffekten är ju väl ändå på riktigt? Ja, nej men börsen har varit förnuftig tycker jag och liksom synat igenom det här. Att Q1 är lite sämre än de var förra året när påsken var i Q2. -an. Nu har påsken varit i Q1, -an, Q1 -an blir lite sämre och då kommer Q2 bli lite bättre. Och börsen ja men, säljer inte ned bolagen som underpresterar. Då kanske lite beroende på det här. Men på tal om påsk, då köper man mycket godis. Och alltså typ, nu är det tisdagen vi spelar in. Då är precis vi har fått höra att Cloetta har ju hundratals ton godis som ska vara kontaminerade med eventuellt farliga kemikalier för någonting med palmolja. I alla fall, det är återkallat och så vidare. Och jag kollade på Cloetta-aktien. Alltså, en långsiktig investerare har nu haft bra högre förväntningar än vad Cloetta har levererat på aktiesidan. Det går ju bara neråt. Ja, det är ju ett bedrövligt Bolag, får man säga. Och ja, idag ytterligare något som visar hur dåliga de är. Jag tror, man ska inte tolka den nyheten allt för stort. Cloetta säljer ofattbara mängder godis varje dag. Så att det här är någon liten batch som de men får kasta bort. Vänta. vet vi det? Ja, det vet vi. För hundratals... Jag, jag vet inte. För Nej, hundratals vet. ton. Det låter ju helt... <laughs> Det är därför jag är här, här Ara. Jag. jag vet att det är bara någon dags batch. Så att det är ingen större grej. Eh, liksom, det, och det är inte alla som... Om du kommer ihåg Midsona för några år sedan. När, alltså det är många år sedan, du kanske inte ens höll på med börsen då. Men, <laughs> men när de gick, de här riskakorna, man, fick inte hålla på med, man kom fram till att det var något Just giftigt ja. i typ arsenik ja, ja. i riskakorna. Och det var ju en enorm härva för Midsona då. Och, men sen bytte de då till att köra majskakor, blev det mycket. Men, och, ja, och jag kan säga att jag tyckte att det blev ju bättre godare. Ja, alltså, de goda. ja men, men det tog ändå betydligt längre tid att ställa om den typen av tillverkning. Det här är en batch Klöta har och behöver kasta, eh, inte mycket värre än så. Även om det återigen påminner om hur dåligt och vanskött det här bolaget är. Men om vi skippar den här batchen, eh, ja. hur stor den är. Och, ja, vet inte, jag, jag tänker så också 10 miljoner människor, hur mycket, hur mycket kex på klockan kan vi äta? För att det ska bli hundratals... Ja, det var inte bara ja, men Det var poly och någonting mer. Det var inte så mycket mer om jag läste rätt. Men strunt samma. Det går inte bra annars ändå. Alltså, exkludera idag, så att det, det som hände idag har inte hänt. Det har fortfarande inte varit en bra resa. Nej, men de säljer på godis. På ja, de, de sälj I ett land som äter godis. Vi äter godis i dåliga tider, i bra tider. Det är ingen högkostnadsprodukt att tillverka. Varför funkar det inte? Nej, men det är väl lite av den här svenska losermentalitetsbolagsstyrningen. Tittar du på de här, Lindt Choklad i Schweiz. Det värderar sig till P40 i princip. är ju eh, ja, men ett otroligt eh, bolag. Titta på amerikanska Hershey eh, går ju också väldigt bra. Eh, stora USA. Tittar du på eh, de här som säljer Marabou, Mondelez. Och de har haft en enorm härva. Alla de här bolagen har klarat sig mycket, mycket bättre än vad eh, Cloetta gör. Att, de har ju fallit lite också på att kakaopriserna har eh, gått upp. Men Cloetta har ju inte mycket kakao i eh, sina eh, produkter, så att, eh, vad de än gör går det fel. Och sen fabriksbygget är väl den stora grejen eh, som har överskuggat då eh, med en vd som hoppar av mitt under eller kanske i början av det här fabriksbygget. Eh, så att, nej, eh, Cloetta, det har varit en väldigt eh, tråkig aktie. Men det är inget tonerant case för dig då? Egentligen är det det, skulle jag säga. Om det inte var för att det här fabriksbygget bara är sin start och de har bara börjat ta kostnader för det. Tittar man till exempel på hur för Billerud när de byggde sin fabrik var det många, många år av engångskostnader, härver, problem som tog upp mycket tid från annat och gjorde att Billerud underpresterade. Klättar ju bara i början av det här. Ja, kanske när fabriken är klar, då kan det vara ett helt annat bolag om det blir så bra som bolaget säger. Men de ska man ju verkligen inte tro på. Okej, okay. eh, men jag tänker på, det finns ju några andra sådana här som bara varit ner lite långsamt och bara malts ner. Och jag tänker typ Telia. Det, du kan ju ha suttit i den aktien i typ så här fem år, 10 år, det kan fortfarande vara typ break-even eller minus. Ja, det som har både varit bra med både och Telia det är att man har fått ganska ordentliga utdelningar under tiden. Telia har till och med gått lite bättre här nu, de sista månaderna. men så blir det blir väldigt intressant att se den här Patrik Hoffbauer gör, nya vdn. Ja. Han har ju inte levererat egentligen på sina tidigare poster. Vad ska han göra i Telia? Här? Jag är intresserad. Jag tror inte på honom. Jag tror väl egentligen... 2 kom ju med en jättebra rapport och det har ju varit tuffa tider för många operatörer. Någon gång kanske det vänder. Så att, jag är inte lika negativ till Telia som jag varit tidigare. Men du nämnde ju det här med utdelningar och så vidare. Och Absolut, det har man ju fått. Men man har ju liksom, om någonting så är man ju över break-even och så vidare. Ja. Men räcker det? Alltså om man har ändå suttit tagit risk, det är aktier, då måste man ju förvänta sig en vinst på sin investering som är väl mer än strax över break-even under alla dessa år. Man hade ju, ja. Vilket index som helst så hade man ju liksom överpresterat detta med marginal. Ja man får ju hoppas att om man har köpt Telia att man haft en del av en större portfölj. För man vet ju inte alltid innan vilka bolag som kommer gå bra. Men just ens Telia-innehav tror jag ingen är nöjd med. Eh, Tele2, samma sak där? Ja. Telenor är, är väl ett ja. bolag som kanske har presterat bet, bättre i den där sektorn. Men eh, Tele2, eh, ja, också mycket problem med att Kinevik säljer ut aktier. Det har ju varit en, en enormt tuff eh, sektor, det ska man ju komma ihåg. Du kan inte bara skylla på eh, ledningen i de här bolagen. För Det är en enormt tuff sektor. Ericsson, Nokia går men, jättedåligt. Vänta, Tele2, du säger det där. AT&T, ja. Verizon går inte heller jättebra i USA. Men, men så här. Du säger det, det är en tuff sektor och så vidare. Mm. Men vi är inte tvungna att investera i sektorn. Alltså jag kan ju skita i hela sektorn. Ja. Jag kan ju skippa, skippa det och så vidare. Så att ja, kan... men det är väl det folk har gjort för att P-talet är liksom jättelågt i de här bolagen. Så att i stort har folk skippat den här sektorn. Kom, tittar man tillbaka på 2000 Alltså 00, då var ju telekombolagen det hetaste man kunde ha, jättehögt värderade, Ericsson, eh, ja men Telekom till börsen då, Tele2 var en typ av tillväxtstjärna. Så att, ja, folk har skippat det här och man har värderat ner det eh, väldigt, väldigt mycket. Och det kan vara en bra läxa när man tittar på bolagen som värderas väldigt högt idag, att när tillväxten dalar, det blir hårdare konkurrens. Eh, så kommer de här, ditt bolag att värderas ner. Även om vinsten ökar under en lång, lång period så kan liksom att börsen sänker P-talet, göra att du inte kommer få någon avkastning på din investering. Multipelkontraktion. Ja, där har vi med ett finare fin ord. Ja, exakt. Med finare ord. Vilket leder mig in till ett annat ämne. Där Jag vet att Tesla, de drog ner sina priser för sina bilar. Vi spelar in detta samma eh, dag som Tesla kom med sin rapport, men rapporten har inte kommit ut än. Så vi vet inte hur eh, Teslas rapport kom. Men vi har ju däremot fått eh, deras produktionsdata och annat och aktier har tagit lite stryk där. Men är inte det också en sektor där konkurrensen har blivit så brutalt hård att man måste sänka sina priser, det blir en prispress och de här eh, gigantiska P talen blir svårare att motivera över tid. Jag tänker nu framförallt de kinesiska konkurrenterna har gjort det väldigt tufft för Tesla. Ja, men det var väl, en, eller har varit och fortfarande är till viss del en sån här hype- kring EV eller Electric Vehicles. För de andra gamla eh, biltillverkarna har ju alltid värderats otroligt, otroligt eh, lågt. Alltså det är eh, P långt under 10 på Ford, GM, Renault eh, och de har ju också då och då haft eh, väldigt, eh, väldigt eh, tuffa problem som de här biltillverkarna alltid har. GM har ju gått i konkurs. De här eh, Renault och Peugeot. Eh, Stellantis är det någon som heter med. Alltså, eh, ja. det, är, det är enormt eh, tufft för dem. Så det har ju varit då Tesla som helt har, eh, men har väl inte riktigt räknat som att eh, det är ett eh, biltillverkarföretag, utan det är någon typ av eh, något annat eh, Elon Musk bolag i princip och därför har fått eh, sån enorm värdering. Jag har ju själv en eh, Tesla och eh, Ja, det är en alltså, väldigt, väldigt bra bil och det är, liksom, jag kör den mycket, mycket hellre än jag kör min Volkswagen. Så att de har gjort något bra med den. Det är lätt att bli liksom så här, när något är på väg ner så vill man vara jätte, jätte negativ till dem. Men det, det är inte bara Teslas fel att P-talet och värderingen eh, trycks ner, utan det är fortfarande ett otroligt bolag. Och Sen har börsen värderat upp och ner de här. Så att jag tycker inte alltid man ska gå på bolaget för hårt för att börsen värderar upp och ner bolagen. Men det, det ska vi inte göra. Absolut inte. För Tesla har tagit enorma kliv de här åren. Men låt oss då gå på värdering. För det är ju någonstans det vi investerar i. Och så. Har, har de fortfarande idag, tycker du, en för hög värdering sett till risken och möjligheterna? Ja, den handlas ju idag då kring 140 dollar, fallit, nästan halverats bara i år. Så att, jag har ändå fortfarande inte köpt några aktier och kommer nog inte köpa några aktier. Dels för att även om man gillar att följa Elon Musk så är man fortfarande rädd för vad han hittar på. Det är de här konstiga optionsprogrammen de klubbar igenom som ska gynna honom personligen. Om han skulle hoppa av så är bolaget inte värt i närheten så mycket. Så att jag har inte vågat köpa. Samtidigt, den skulle kunna halveras igen eller dubblas. Det är ju, vilket är konstigt för ett bolag i den här typen av liksom enorma... Det kanske är värt 500 miljarder dollar. Alltså ett sånt enormt bolag och det ändå är så volatilt är fascinerande. Ja, nej men det är det. Däremot, Nu pratar vi om stora bolag. Det finns ju ett par som vad ska säga? Microsoft, Apple, Amazon och så vidare. Det känns som att de, de, de lever liksom i en parallellvärld. Där det finns börsen som går upp och ner och sen finns det ett Microsoft som bara tuffar på framåt. Har du aldrig känt så här, i den här långa portföljen du har, att man kan ha småbolag och sen bara fyller med Microsoft och de där stora jättarna i USA för att det bara går framåt? Ja, det har man känt många gånger. Och... Eh undrar vad man håller på med att analysera och försöka ja, förstå det det aktier när de går det. upp. Och man tänkte när Nvidia var i 600 att det går inte att komma upp högre. Och så här ni tar den 700, 800, 900. Så att det, alltså det går knappt att förstå storleken på de här bolagen. Och jag tycker det är en viktig lärdom att förstå att det är så här. Man ska inte tänka att de här stora, framför allt i Sverige, ska man tänka att för många av våra svenska eh, stora bolag, det är ju minibolag i, globalt. Eh, och det gäller att ha tanken. Så att när man tänker så här, men Trelleborg eller så här, eh, andra bolag som kanske har eh, kvar eller så här, som har en värdering på ja men, tiotals miljarder. Eh, ja, Trelleborg är mycket större än så. Men den typen av bolag, att det är inte så stora bolag globalt, globalt eh, sett, utan eh, Gör de rätt saker så finns det en enorm potential att växa. Men generellt, där är väl, har inte det varit ett tänk man har? Att, så här, men hur mycket större kan det här bolaget bli? Och sen har de blivit tre gånger så stora. När man tänker att så här, det, här, det här går inte mer. Ja, men lite, tänk, lite vad det är nog innan Apple, ja. skulle jag säga. För när Apple börjar ta de här trillion dollar company, och sånt, ja. när det börjar hända så börjar man ändå förstå att det går att växa något. Liksom det finns inget eh, tak på hur stora eh, bolagen kan bli egentligen. Och så länge det går bra för bolagen. Det, och ofta händer ju den konstiga grejen, att eh, som kanske inte är så konstigt, men på längre sikt ser det alltid konstigt ut i graferna. Men att när ett bolag går bra så belönas man med ett högre P-tal, för fler vill vara en sektor som går bra tills det vänder. Och då kan det bli väldigt branta fall. Du ser inte någon risk för branta fall inom den sektorn? Som trader är man ju rädd för det hela tiden. Rädd för det? Det är väl bra för dig som trader? Det är väl möjligheter? Ja, absolut. Men man har ju ändå några långinnehav och man har lite samma tänk kring dem Men men absolut att det är väldigt positivt att det rör sig när man eh, trader aktier. Det värsta är under den här eran som vi kanske hade mellan eh, 17, 18, 19 när börsen gick upp med eh, 0,2 om dagen. Som var ganska tråkig. Eh, nu sista året har det ju hänt väldigt, väldigt mycket. Det har varit många bra eh, tradinglägen. Vi ska ta tittarfrågor. Eh, Nornetara heter jag på Twitter. Där kan ni ställa era tittarfrågor inför alla gäster. Jag brukar samla dem där. Du har fått en fråga från Axekatten som undrar... <laughs> det är ändå något härligt med alla ovärdiga oh, ja. eh, Twitter-namn. Ja, det här är ändå mest på mattan bland de jag har sett hittills. Okay, eh, ja. Du tittar på fel. <laughs> kan Tjänar han mer deg på Long Only i Firefly än vad han gjort under hela karriären som daytrader? Frågetecken. Eh, Christian Nemcap, han vill också veta det här. Ja, men han är en duktig investerare. Förmodligen eh, bättre än jag. Jag tycker inte man ska eh, hålla isär de två sakerna. För mycket av det jag tjänat på eh, trading har jag då kunnat liksom köpa lite långsiktiga aktier för. Vi ska, vi ska... Det är verkligen att om man och försöker få ett överskott på det, så kan du ha det att köpa en lång portfölj eller lite stabilare innehav. Och Firefly har blivit en otroligt bra affär för mig personligen. Att jag köpte de första kanske kring 2015. Kanske ännu tidigare, 2014 då, för Säg att de kostar 16-17 kronor och sen har jag haft då väldigt många fram till ja, men i princip nu. kring ja, men Mellan 160 och 200 som jag har sålt mycket aktier. Så för mig personligen har det varit lite så här career breaking affär som jag gjorde. Så att, ja, mycket pengar har tjänats här. Jag ska ändå ge dig cred här, för att det är lätt att man berättar om saker och ting som gått bra i efterhand. Backtrading finns ju där. Men du delar ju din portfölj på Sharewell. Och då kommer jag ihåg att för ett tag sedan jag kollade, och nu menar jag för ett tag sedan, innan den här rusningen, så kommer jag ihåg att du hade... Du lagde chock i Firefly. Så du har ju verkligen satsat på den ett bra tag. Måste också ha varit med under några tuffare år. För det, det var inte... Det, det har ju tagit fart på sista tiden, men det var länge där det harvade. Ja, och sen framför allt är det ju kredit till bolaget och de som har jobbat där. Som har, det folk pratar om, att man vill vara med på en resa från att ett litet bolag blir ett stort bolag. Nu har ju Firefly gått från ett bolag från 100 miljoner till i princip ja men nästan en miljard har det varit uppe och touchat på. Och det är ju under samma vd, samma storägare, Erik Mitträgger. Så att de har ju gjort ett otroligt jobb och för mig har det varit väldigt kul att få vara med på den resan. Det är att komma ihåg att man gör ju inte jättemycket som investerare alltid, utan det är ju bolaget som gör jobbet. Men jag tycker inte jag har fått svar på frågan. Vad har ja. du tjänat mest på? Din trading eller long only bara på Firefly? En av anledningarna till att jag började med trading var att jag inte ville fylla i ett enda papper. Inte ha någon, jag för ingen statistik. Jag har Inget papper. Jag liksom följer inte upp du har på någonting. Du har på känn vad du tjänat mest på? <laughs> jag tjänar så mycket, Ara. Det, det. Oj, Nej, oj, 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 oj. <laughs> Nej, men säg att det är lika mycket. Säg att det är lika mycket? Ja, men jag, jag har, det blir bara påhitt om jag skulle säga något. Jag har inte det, jag är all, innan den frågan har jag aldrig tänkt tanken. Men det, jag har tjänat mycket på båda. Du känner tjänat mycket på båda? Ja. Eh, jag kommer ihåg att jag ställde en fråga förra gången till dig vad du tjänat, eh, om du har slagit börsen. Bara, jag är en trader, jag förnärmad att jag har ställt den frågan. Ja, men jag såg också att det var några så här konstiga frågor. Jag tänker, så här, hur jag, så här, har du slagit index som trader? Så här, jag har krossat index i, varje år sedan jag började. Eh, och det måste man ju göra, för annars kan man ju lika gärna... Eh, liksom jag lägger ner jättemycket tid på börsen. Det andra lägger ner på ett jobb. Och sen kan de investera vid sidan. Då hade ju de tjänat mycket mer pengar ja, exactly. än mig. Så att, ja, det är, alltså så här, ja, lägger du mer tid på börsen så kommer du tjäna mer pengar på börsen. Så att, och det jag har ju sagt det många, många gånger också, att börsen är ju världens bästa hobby. Alla som håller på med börsen kommer att bli mycket, mycket rikare över tid än de som håller på med speedway eller håller på med flytta frukter på mobilen. Jag ser det ibland på tunnelbanan. Så åker jag, och så sitter jag och kollar på Börsen-nyheter, vad som händer, det är MFN, Nordnet, allting. Och så ser jag dem som flyttar frukter mellan olika saker. Så tänkte jag så, här, är det konstigt att jag kommer ha mer pengar än dig? Nej, det är inte så konstigt. However, however, Du sa att det är en väldigt lönsam hobby. Men min upplevelse har varit att jag har hjälpt vissa att dra igång sitt sparande här på Nordnet. Och de investerar i indexfonder, ETFer och annat. Och det går ju att ta mig tusan typ bättre än det gör för mig. Som lägger ner tid på att göra aktieanalyser och case och så vidare. Ibland undrar jag så här, den här hobbyn, är inte den en dyr hobby? Jag känner ju hur många som helst som underpresterar index. Är inte, det bara, är inte det mer lönsamt att inte ha det här som hobby? Bara en gång sätta ihop ett bra indexsparande och sen vara klar. Alltså, man kan se på det på eh, olika sätt. För även om du underpresterar index så kommer du ha mer pengar än den som flyttar frukter och gör ingenting. Om du får 5 eller 6 och index går upp 9. Ja, du underpresterar lite. Men, och Sen tycker jag ofta att de som är intresserade av aktier eh, verkar spara mer, för man tycker att det är roligare att vara intresserad av enskilda eh, aktier. Så att eh, det är... Eh, eh, liksom, så tänker jag. Ja, det är ju det är irriterande när folk man hjälper tjänar mer i procent. Än ja, man själv. Och, och, men för, så här får du också att tänka, att typ som vi var inne på Firefly tidigare. Alltså många år underpresterar ju den index med, eller kanske inte hände någonting. Det är inte så att det varit en rak kurva, mm. utan mycket avkastning har kommit i slutet. Och det gäller att kolla, komma ihåg när man håller på med eh, småbolag att det är lätt att kanske hamna efter index något år eh, och då kan man inte bryta ihop. Eh, alltså det är ju Warren Buffett som säger att du kan inte ens på ett decennium nästan avgöra om du eh, är duktig investerare eller inte. Och absolut inte på några månader eller ett år för att du ligger före eller efter index. Eh, fortsätt, eh, du lär dig hela tiden, fortsätt jobba på, förmodligen kommer du överträffa index över tid. Och gör du inte det så kommer det ändå göra bra ifrån dig. Men hur vet jag att jag investerar i massa grejer och absolut, jag klarar inte att slå index och så vidare. Men sen kommer min Firefly-moment att komma där de här innehaven presterar bra. Jämfört med att, okej, okay, nu har jag inte slagit index och så vidare. Jag väntar på min Firefly-moment. Och det kommer aldrig. Du, du, du har ju ingen aning här, här, här och nu. Det är... Eh, eh, du får, det är inte ofta ja. man får ett bolag som går upp tio gånger, men det behöver du inte ha heller. utan Fortsätter du spara på så kommer det eh, ge sig. Och eh, ett citat jag gillar, som de säger, det är att du behöver bara bli rik en gång. Eh, så att det är ändå värt att eh, chansa. Någon gång kanske du träffar rätt och då eh, kommer det gynna dig väldigt mycket. Du behöver bara bli rik en gång, för <laughs> att du inte investerar pengarna i SAS eller flygbolag sen. Ja, men det är, är klart fredan. man kommer att göra det. Och många nya, framförallt unga killar börjar ju med de här bolagen. Men jag tycker inget synd om unga killar som bränner sina första pengar på att köpa bolag som förintas, går till noll eller tappar 90 procent. Utan det är en del av lärdomen. Jag har förmodligen förlorat mer pengar än de flesta, framförallt när jag var ung. Och det är en lärdom. Och det, alltså, du kan läsa hur mycket böcker du vill, du kan eh, se filmer, men det går ingenting lärare så bra som att förlora ens egna hårt inarbetade pengar eh, på börsen. På riktigt lär du dig det. Och, och så här, ja, men det är en, du är en erfarenhet rikare, säger man. Eh, och det låter ju som liksom bullshit. Men på riktigt, på riktigt när du, det blir en enorm erfarenhet att ha förlorat i princip alla sina pengar. Börja om, veta vad man har gjort för fel och sen börja om igen. Stopp, stopp, stopp. Ni vet ju att vi på Nordnet gör jättemånga initiativ för att få igång fler att börja spara på börsen. Och vi gör dels utbildningsvideor som vi lägger ut på TikTok, Instagram, Twitter. Bland annat jag gör en massa av dem. Vi har Sparpodden här och massor, massor mer. Ett av de andra initiativen, utöver allt jag har berättat om, är till exempel Nordnet Female Network. Så vad innebär Nordnet Female Network? Jo, men det är dels webbinar, det är fysiska event, det är berättelser om hur andra kvinnor kom igång med sitt sparande. och Här är tanken att man ska bli inspirerad, informerad och kunna komma igång. Och lättast för att vara med i detta det är att gå in på nordnet.se-femalenetwork eller gå in på Instagram så hittar du Nordnet Female Network. Och eftersom jag känner den här målgruppen som är mestadels män så är tanken att du kanske redan kommit igång med sparande. Men du kanske har en fru, en syster, en kvinna du känner som borde komma igång med sparande. Då kan du tipsa om Nordnet Female Network. Och nu tillbaks till podden. Här får vi en fråga av ABC Poker som undrar hur många av de senaste tio åren har Jan slagit index? Ja, men vi var väl inne på det lite, att eh, som trader har man ju slagit index i princip varje år och eh, det är ju nästan självklart att man ska göra det. Eh, den, de andra portföljerna har väl också presterat bra, men det är inte så att jag har räknat. Eh, det är ju, alltså, och det är ju många, alla är olika och för noga eh, liksom, noter över hur, hur det har gått. Eh, jag... Eh, Titta bara framåt, titta inte bakåt. Men förmodligen har jag slagit index typ alla år. Du säger typ alla år? Ja. Tror du att det finns några år du inte slagit det? Eh, alltså om du menar de som senaste trader. tio åren? Ja. Nej, men inte som trader, då har jag gjort det. Vad har vi också haft för år då? Det är 2015, då 2014, 2024. Det har varit otroligt bra eh, tradingår med Förresten, när vi pratar om trading år, bra tradingår, spelar det någon roll om börsen går upp eller ner? Det är ju mer volatilt, desto mer potential har du att tjäna, eller? Ja, men det har ju varit en period, som, från ja, men nästan 2013, 2014, hur småbolagen verkligen, verkligen eh, levde upp. Och för mig som gillar småbolag, Firefly och så vidare, så var ju det en väldigt bra tid och bra tradingperiod. Mycket likviditet. Mycket intresse, det är hela finans svenska finanstwitter har väl kommit från den tiden och skapat en härlig likviditet i många mindre bolag. Stort intresse, också kanske liksom, ja men, att bolag inte, som kunde vara bortglömda ändå har fått lyftas upp av att folk har hittat dem lite sådär. Och det har ju också gjort att det har gått att trada mycket i de bolagen. Men fortfarande upplever jag ett gigantiskt intresse för småbolag. Men likviditeten är ju sämre. Men är det en fel? Jag vet inte varför småbolagen... Alltså det är fortfarande ett stort intresse, men småbolagen har ju på riktigt underpresterat rejält de senaste åren. I princip efter covid. På något sätt som att covid gjorde att det gynnades mycket mer att vara ett storbolag än småbolag. Många av de här it-konsulterna. Alltså, det har varit dåliga år för småbolagen och inte bara att värderingarna har gått ner utan också att de har underpresterat. Och sen det vi i Sverige kallar för småbolag kallar de i förmodligen i många andra delar av världen för liksom, mikro mikrobolag. Eh, Om någon skulle komma med ett 100 kronor bolag i USA, alltså, det är mindre än 10 miljoner dollar. Det är, så här, ja, det det finns är många knapp. fastigheter som värderas högre. Ja. Nej men så att, förhoppningsvis blir det fart på. Det är många saker som varit emot svenska småbolag med. Så att jag tror och hoppas att vi kan få lite fart på småbolagsdelen liksom, i Sverige. Någon som du hoppas på extra på? Ja, men jag har ju ett bolag som inte har levererat som har haft. Det, är det här Duroc som har haft liksom, sju dåliga kvartal i rad. Ett bolag som jag köpte nyligen som man får väl kalla eh, småbolag är ju då eh, eh, Kopparberg. som, här, De som gör cider har ju liksom, de och Peter Bronsman har ju rattat det. Han är mest känd för att ha lagt ner det här fotbollslaget i Göteborg numera. <laughs> men i övrigt så har det gått väldigt, väldigt dåligt och eh, nu är aktien nere på den, liksom, nästan halverad sen eh, eh, ja, men eh, det borde kunna vända någon gång. Ett, en grej som gäller när du är trader och liksom investerar och letar i de här mindre bolagen som, är, som, som går dåligt och man vill att de ska vändas, det är att man hela tiden känner att man är dålig på aktier. Man ligger fel så länge du köper, den går ner mer, du köper, den går ner mer och så tänker att det här kan vara något. Alla, alla du pitchar caset för sig så här, det är dåligt och de liksom pekar på varför det har gått ner. Jag säger ja, men Det är därför jag köpte och nu hoppas jag att det vänder. Och sen, Förhoppningsvis då, har man tur, det vänder upp och man eh, säljer ut det. Så att man har så här stor tid av där man ligger fel och eh, har förlorat pengar och verkar som en dålig investerare. Och så har man sån här liten tid där man är en duktig investerare och det känns eh, bra. Till skillnad från alla de här som det kallas på Tuff, de här bea-investerarna, som eh, bea-förvaltarna som köper Atlas Copco kan hela tiden berätta vilka fantastiska bolag de äger. Det känns hela, för, för dem är hela tiden som att de ligger rätt. Eh, men de, det är väldigt svårt att överprestera om du bara köper bolagen som alla andra köper och som eh, går upp. Ja, men det kan jag köpa och det kanske också gör så att eh, den här lilla perioden du pratar om att när det går bra, man är en duktig investerare. Den kan ju finansiera allt, alla de dåliga åren. Med ro, råga liksom. Ja, och förhoppningsvis har man inte alla. Allt går inte dåligt eh, samtidigt utan man får liksom växeldra. Hoppas att några bolag går bra när de andra går sämre. Och när är det kul med man, Hela tiden hittar man något nytt som man eh, liksom tycker att börsen har missförstått lite. Och på tal om att hitta något nytt och något som går dåligt. Eh, Flexcube! <laughs> <laughs> ja, det går jättedåligt. Tackar som frågar. Eh, du gick in där, du gick in där som garant. Och eh, om det var så att ni hade hoppats på stor tilldelning så lyckades ni... Då Ja, vi kommer rätt. Ja. Hur, eh, hur mycket tilldelning fick du? Eh, 80 procent. Först du gjorde ett snabbt inhopp inhop på garant där. Eh, nej, men det blev ju inte jättebra. Så är det ju... Däremot tänker jag tidpunkten i förra året, september, och oktober. Det hade liksom kunnat bli jättebra om vi hade fått på oss aktier av en bra aktie, någon som levererar. Nu har det här bolaget haft det lite tufft, vi har inte sålt några aktier än. Och vi känner väl lite vdn där, han som var vd förut. Han, är, han har inte fått kicken, men han är grundare av det där bolaget, Anders Fogelberg. Lite var det så. Hade inte han varit med hade vi inte investerat. Men vi har inte gett upp den. Om vi förlorar pengar så kommer ledningen förlora. han är inte kvar där. <laughs> Jo, han är försäljningschef nu. Han är försäljningschef. Där, så att han försöker väl eh, få igång försäljningen. Och du sa att hade det inte varit för att den här aktien är den här aktien så hade det blivit en bra affär? Äh, men jag tänkte mer tajmingen på börsen. Den vände ja. i princip i eh, oktober förra året. Och så Börsen har gått rakt upp efter det. Så det är lite synd att vi hamnar fel eh, där. Men... Eh, Ja. En av många dåliga affärer. Och, och jag, vi är absolut inte liksom arga på honom. Utan, en grej, du får liksom skylla på dig själv när du gör dåliga saker. Och eh, det var ingen som tvingade oss att... Men, eh, men lite? <laughs> Man vill ju gärna hitta, eh, hitta något att skylla på. Men, eh. Du har inte gått in i den här utan honom. Han är inte kvar som vd längre. Ja, men, vi får se. <laughs> det, jag hoppas på det bästa. Du hoppas på det bästa. På tal om aktier som man ligger snett i och undrar när ska man ge upp? När är dina signaler på att så här, nu räcker det, nu klipper jag banden? För risken är att man sitter med surdegar för länge. Ja, det är en otroligt svår fråga. För att det är så lätt att bli negativ på botten samtidigt som någon gång måste man ge upp. Och ett bolag som vi kan ta som jag har gett upp relativt nyligen, det är ju Bull, som jag köpte på kanske 50 kronor och sen gick aktien ner till nu 10 kronor. och Så att, det är ju inte ett litet fall, men ju mer och mer man läser på, man träffar ledningen, man ser att man, det kommer några kvartalsrapporter. Och sen ofta är det det att det är, här, det är bolag som är illikvida. För Det går inte bara att bestämma sig över att nu gör jag ett. Nu, nu är jag trött på det här, så är man ute. Utan det blir liksom att man halkar mer ner, ner, ner. Och så tänker man att men nu har det gått ner för mycket och sen kommer nästa kvartalsrapport så tappar det 20% till. Och sen så att det är en stor risk med att hålla på i likvida bolag, att du verkligen kan förlora. Men då var det till att jag tröttnat på eh, vdn. Att liksom, man har hört på olika kvartalspresentationer att det ska bli bättre så blir det bara sämre. Mycket så här lite sminkad resultaträkning med aktivering av kostnader och, och sådana grejer som gör att det ser bättre ut än vad det egentligen är. Så, men det värsta som finns är ju när man tar stoppen på botten. Lo ja, men den loserkänslan är i princip omöjlig att... Eh, liksom, det går inte att förlåta sig själv om man tar eh, stoppen på botten och det är något som kan leva kvar länge, länge, länge eh, och förmodligen det som gör att man sitter kvar i eh, bolag för länge. Typ Kambi, eh, Projekta Engagemang, bol, Ja och bolag som jag har eh, hamnat för länge för att jag har varit lite. Alltså, man, dra, man ofta är ett fel att man, man tänk, är ju för positiv, att man tänker att det kan vända. Man vill att det ska vända. Vdn ska man egentligen inte tro på, för att den, har liksom, den vill ha kvar sitt jobb. Så den försöker ju alltid måla upp. skönmåla en bild av hur det går eller att det kommer vända längre fram. Det har varit lite tuffa i kvartal. Men ge oss ett kvartal. Typ ge, låt mig behålla... Som liksom Fotbollstränare, bild, ja. typ. Ja, vi har förlorat många matcher, men vi har ett bra spel. Vi kommer börja vinna matcher. Ungefär så är VDR. Och det är väldigt, väldigt lätt att gå på det. Eh, och det är ingenting att vara sur på dem för, för det är liksom deras roll att vara positiva. Ja, man kan ju vara sur på dem. Ja, och man blir ju sur. Eh, Men då får du dumpa. Ja. Det är ungefär som där, det är ingen som har tvingat dig att köpa aktier. Eh, det är liksom en bra grund att ha med aktier. Skyll på dig själv. Det blir mycket lättare att eh, hantera misstagen då och gå vidare än att skylla på alla andra. För ofta är det så på Twitter. Oh, jag ska börja lyssna mer på mig själv, så här, säger random personer. Så här. Men vart, de bra casen? Och du, du kom bara få bra case själv och de dåliga fick du av andra. Förmodligen fick man de bra, av, de bra casen av andra personer med. Men, men man eh, tycker att man kommer på dem själv. Var det inte för några, kan det ha varit ett år sedan, typ, ett bolag som hette Nettel eller något sånt där. Där det var en konfkål call ja. en förvaltare som ställde kritiska frågor ja. <laughs> och så vidare. Tyckte du att det var så här, men du har ju bara gjort en dålig investering, skyll dig själv. Eller tyckte du att det var rätt att ifrågasätta? Ja, det här var ju en dansk kille, Så att det ja. alltså, den som blev förbannad. Ja. Då. Och, men det var det <laughs> en Jag har inte alls, det är Ja, men De är ju lättare att tilta, det är liksom svårt att se <laughs> någon på ruburfonder på ett conf Men det är lite både och där. Och det är kul när det händer med samtidigt. Och det var väl lite om så här hyfsat nynoterat bolag som kollapsa eh, med mål som de inte ens var i närheten av. Men, men så här, ja, du som fondförvaltare har liksom tagit eh, folks pengar och köpt det här. Det är mest ditt fel. Nu vill du skylla ifrån dig. Det. det är så alla har sin egna lilla agenda. så där. Eh, när vi pratar om att skylla ifrån sig. Om ja. det skulle komma eh, politiska beslut mot friskolor och annat. Skulle du skylla dig själv ifall du har köpt Akademedia eller skulle du bli sur på politikerna? Det där är väl något som hela tiden finns i Academedias aktiekurs. Och om det skulle hända så antar jag att politikerna är tvungna att kompensera på något sätt. Varför det, det? Ja, för att det är omöjligt att liksom lägga ner alla de... Akademedia alltså är ju ett otroligt, otroligt stort bolag. Så det är inget du bara kan lägga ner över natten. Men det finns ju definitivt i den aktiekursen att något dåligt kan hända. För det värderar, Ungefär som det finns i många av de här andra omsorgsbolagen, Humana, Tendo och så vidare. Och det är ett stort problem generellt när du investerar i bolag som är beroende av staten och statliga kontrakt och statliga regleringar och så vidare. Men om man fokar på, av de du nämnde, just Academedia. Ligger du lång i bolaget? Tror du på det? Eh, inte att jag har det i någon eh, position och sådär. Men eh, jag eh, liksom gillar Academedia som bolag. Tror de tillför något till eh, Sverige. Så att, eh, jag hänger inte emot dem. Men du investerar väl inte för att det ska tillföra någonting till Sverige? Det är väl för att du ska göra vinst? Ja, så att därför eh, är jag oftast inte i den typen av bolag som är, har olika regleringar och eh, där man behöver liksom vara rädd för staten eller olika kontrakt eller eh, ja men, vilka nya idéer som politikerna eh, kan få. För att ofta, så tuffa, som många bolag, att aktierna tuffa på och sen kommer det sån här beslut som gör att aktien eh, faller. Eh, ja, mycket. Och på tal om att eh, man bara ser själv och skylla och massa annat. Roger Akelius kom in i AcadeMedia innan affären avbröts, med Mellby och så vidare. Han började prata om att man kanske ska göra vinst om 20 år. Eh, vad kände du då? Kände du att du hade dig själv att skylla? <gård> ja, det var ju en eh, chock för många. Men däremot, det var väl, föll väl kanske mest eh, tillbaka på familjen Andersson där i Mellby Att de hade sålt till eh, Roger Akelius. Så att eh, jag tyckte de ändå skötte det helt okej okay och drog tillbaka det. Ingen större skada skedde där, förutom att kanske den här risken att man blev uppmärksam om ytterligare en typ av riskfaktor. Att det blir lite grann nu att äga AcadeMedia är lite som, grann som att äga ett naturreservat eller något liknande. Att du kan inte riktigt sälja det heller. så att jag förstår att aktien har hållit sig på lägre nivåer än den var innan Det, liksom, hela Roger Akelius-problematiken eh, dök upp. Och vad tycker du om Roger Akelius? Han eh, känns som att han bryr sig inte ett skvatt om vad folk tycker och tänker. Han säger precis vad han tycker och han gör precis vad han själv vill. Ja, Ja, men det är en svår gubbe att hålla koll på. Det är också kul med den här typen av personer. De rör ju om, det händer saker. Tittar man på investeringarna som han har, om man har varit med honom via Akelius D-aktien eller Akelius Preff-aktien så har han ju aldrig straffat eller liksom betett sig dåligt mot investerarna där. Så att, långsiktigt. Så att jag tror ändå att liksom, han snackar mycket och tidningarna älskar ju att liksom plocka upp hans värsta citat. Alltså han levererar ju ändå citat. Det, det. Nej, han, kan inte, han. kan ju inte vara omedveten om att går jag och snackar om att vinsten ska komma om 20 år så aha, blir folk oroliga bland aktieägarna. <laughs> ja, liksom. oh, nej, Academedia är ett litet bolag. Det är liten handel. Det är inte jättemånga som... Eh, alltså, ja. Det finns några sådana bolag på börsen man inte riktigt eh, följer alltså, tradingmässigt. Ett annat bolag som har problem med politiker och kommuner och annat. Bravida! Det har ju varit snack om systematiska överfaktureringar och aktien har ju tagit storstryk och det är ljudupptagningar från mellanchefer eller chefer som har ombett personal att plussa upp lite i timmarna. Vad känner du där? Överdriven oro? Finns det något där? Förmodligen överdriven oro i det långsiktiga perspektivet. Jag tycker själv varje gång man har att göra med hantverkare så är man ju förvånad och förbannad och nästan hamnar i någon typ av liten konflikt över antalet timmar som de fakturerar. Så att jag kan definitivt förstå att eller så här, man är inte helt förvånad att det händer. Men jag, och Bravida är ju ett många olika bolag så att man förstår också att värderingen går ner på det här. Så att jag skulle inte... Jag, jag har inte köpt. Men på, i det längre perspektivet är jag ju Bravida. Det är från gamla BPA, så här. det har funnits hur länge som helst. Men är, är det, det låter som att du ändå skulle vilja köpa den, men inte just nu? Nej men Ofta när jag tradar och håller på så här, är det ju under timmar eller när det händer såna här grejer, kanske en dag, ja. att eh, den faller för mycket. Men det är ingenting sen. Då är det som ett långt efterspel, man inte riktigt vet vad som händer. Däremot när det är fullständig panik under några timmar så kan det vara ett väldigt bra tillfälle att köpa. Medan eh, att ägaren nu, och se vad som händer, är inte lika intressant. Det kan vara olika, du vet, så här, eh, ja, men olika fondbolag som hittar på nya policies eller någon person som vill verka präktig och sen säger man, vi vill inte äga det här. Och sen reagerar ju börsen negativt för mikrosaker som när liksom minikommuner säger upp avtalen med Bravida och så vidare. Så att för tillfället är det lite så här halvdöd aktie. Ja, men okej, okay. de har lite tuffare där. Om vi då går på helt andra typer av bolag. Jag tänker på bank. Har du tyckte att eh, Nöjenordnet kommit med en bra rapport idag när vi spelade in. Men det har också varit ganska bra rapporter generellt för bankbolag, alltså storbank. Har du några trade där? Nej, inte. det är svårt att äga, liksom trada bankerna. Men alla banker är ju, är ju väldigt, väldigt lågt värderade. Men det är ju inget tillfälligt, de banker är ju alltid lågt värderade. Nu har de tjänat extra på de här höga räntorna. Nettot, det har varit väldigt bra så att bankerna har haft fantastiskt fina utdelningar. Så är frågan, kommer man kunna behålla det när räntan sjunker? Och jag tror att bankerna kanske har pikat lite grann i sin intjäning. Så att det är ingen trade jag har just nu. Du blankar inte dem? Nej, då vill man mer att det ska... Liksom, finna, ofta vill man ha en trigger när man ska blanka och det har jag inte, ser jag inte i bankerna just nu. Har du någonting du blankar just nu? Nej, jag har inga blankningar igång. Just mycket för att jag är ganska positiv till börsen. Just nu? Och, ja, för att jag tycker att det är. Q1 är lite så här. Det har varit det tuffa. Vi har haft mycket tufft bakom oss. Vi har ganska bra tider framför oss, ska jag tycka. Så att jag, jag är ganska positiv till börsen, så jag har ingen så här blankning. Generellt jobbar jag väldigt lite med blankning. Ofta blankar jag index då, mer än enskilda bolag. Det är så otroligt, otroligt lätt hamna fel. Och eller så här, det är om det är Peter Lynch som har sagt det att det är, så här, det är alltså otroligt mycket lättare, mer pengar har blivit förlorade på att försöka förutspå nedgångar än vad man egentligen har förlorat på nedgångar. Och lite så är det verkligen med blankningar, att det är så lätt att ha fel. Ofta vill man ju blanka på värdering, men det är så lätt att börja för tidigt. Typ Hemnet eller den typen av aktier som hade p-tal på 50 så går runt upp till nästan 100. När ska man börja blanka där? Det är inte lätt att hitta rätt. Ja, ska vi inte prata om Hemnet? De släppte väl sin rapport idag, med ner ja. äh, från piken och så vidare. Nu kommer jag inte ihåg exakt vad p-talet var, men det var nära 100. Ja. Om inget annat. Mm. Vad händer? <laughs> Nej, men Jag håller med. Det Återköp har de gjort. Ledningen har sålt aktier. Det är ganska liten handel här. Aktien har jobbats upp av sig själv. Men nu har du tappat ja. nästan från 350 till 290. Så men vänta, mycket. bara där? Att det är liksom återköp och insynsförsäljning för sådana enorma belopp. Basically, aktieägarna köper ut ledningen som vill ut ur aktien. Är inte det en röd flagg? Eller är jag, helt, är jag alldeles för konspiratoriskt lagd? Nej. Jag håller helt med. Det är något som är nästan äcklar när man ser hur ledningen liksom utnyttjar återköpsprogrammet. Och de här värsta härvorna vi har haft med Fingerprint och så vidare så har det varit precis så det har hänt. Nu är Hemnet och Fingerprint är ingenting med varann att göra, men precis likadant var det då att ledningen utnyttjar återköpsprogrammen genom att kränga av sin och på tal om återköpsprogram. Det är ju, jag upplever att det är mycket vanligare i USA än här i Sverige. Men generellt, positivt är det? Ja, men väldigt positivt. Framförallt när man gör det över lång tid. Den mest uttjatade klyschan att göra det som Swedish Match, att man hela tiden återköper 12 två, tre procent av kapitalet varje år. Istället för de här vansinnes återköpsprogrammen som vi ser i Sverige. Med typ Byggmax, Enea. E-tapp väl senast här, att man bara köper, köper, köper under en kort, kort period. Pressar upp aktien så mycket man kan och sen faller den fritt. Enea köpte ju sina liksom närmare 200 lappen sina återköp, Byggmax över 80. Itap e har jagat upp sin egen aktie från 14 till 21. Så Det är obegripligt egentligen hur styrelsen kan i många bolag, hur de kan vara så inkompetenta och liksom använda Aktie, alltså aktie, bolagets pengar till att eh, återköpa så dyra aktier. Man vill ju köpa när det är billigt, inte när det är eh, dyrt. Ja, speciellt om man kanske är själv med och skapar att det blir dyrt så blir det ju... Eh, ja, en ja, men Jag tänker att de tänker ja. att det är liksom bra för dem som sitter i styrelsen att “Oj, kolla på hur bra aktien har gått”. <laughs> Då. Men så, ja, men det var bra i två veckor och nu har ni eldat upp. Boliden är ett sånt här klassiskt exempel som man pratar om fortfarande. Ja, jag fick bara en bild att de ville ha typ en applåd. Jag köpte upp en massa, brett av hela kassan. Belåningen kvar, aktiepressade är i två veckor. Och bara, kolla vad jag har gjort! Jag har fått upp aktien! Ja, tyvärr är det nog närmare verkligheten än man tror. Ja, jag har inte köpt på något av de bolagen du nämnde. Itab och Byggmax och deras återköp. Men Eh, spontant låter det ju inte optimalt. Nej, men det är bara att titta i grafen i hur vansinniga återköpen är i Byggmax och Innea. Man kan komma på många, man kan komma på många exempel, men det är ju eh, alltså galet när man gör såna korta, intensiva återköp. Eh, och eh, någonting annat är ju utdelningar som kommer. En del har kommit, men en del kommer komma framöver. Ja. Eh, har du några utdelningscase just nu? Nej, men jag köper inte så mycket aktier för just utdelningen och har ändå liksom tradeat lite preffar och D-aktier och sånt. Inför, ofta brukar de stiga inför utdelningen. Alltså alltså, du var ju den som fick mig att köpa preffar en gång i tiden. Okay. På miljön och så berättade ni om preffar i Börspodden. Bra affär. Ingen långsiktig affär. Men ja. Nej, men jag tror fortfarande, alltså, ju mer börsen stiger. Så, alltså, visst, räntan stiger lite, men så här, när du får betala eh, P25 för Atlas Copco. Det är klart, så här, kan du få 7 procent i Sagax-D Ja, det är liksom p 11, 12 på det. Så att det är ju väldigt. Det blir också attraktivt och det kommer att göra att de aktierna också stiger. Så att jag tycker inte man ska räkna bort det aktieslaget helt och jag har en del sådana själv. Vad gäller utdelningar annars så är det ju så här. En del köper för att få utdelningen, vilket är ju det dummaste man kan göra i de här, i de här stora bolagen som typ Telia där man väntar sig, en Ria eller Volvo, att de delar ut 20 spänn och så köper du dagen innan för att hoppas att du ska få utdelningen lite billigare. Det är mycket bättre i sådana fall att köpa de här eh, mindre. Alltså bolagen som delar ut 1-2 Där är det mycket, mycket större att du kan få utdelningen gratis. Typ idag kunde man få Getingens utdelning gratis. Och, och Fast sådana... är det gratis? Är det inte bara att de hade kunnat gå upp i alla fall? Alltså... Alltså det är är det säga, men ja. vill du, du kommer, i, man, kan, okay, man kan vända på det att du kommer förlora pengar om du köper Telia dagen innan utdelning och sälja den i öppningsskålen, Eller Volvo när de gör såna här massiva utdelningar. Däremot kan du kanske tjäna pengar om du köper de här bolagen som delar ut 1-2% procent. Ja, det är fakta. De facto, de facto. <laughs> Nej, det, det är fakta. Det är en strategi som jag brukar fundera på och testa ibland. Ja, sista frågan innan vi måste runda av. Vad står börsen i när året är slut? Ja, vill du ha i indexuppgång eller vad vill du veta? Eh, vi tar, vill du veta? Till och börja med OMXS30. Ja, vi kan börja där eftersom ja. <laughs> du eh, har svaren. OMXS30. Alltså exklusive utdelningar, runt i allt det där. Bara ja. liksom, eh, prisindexet. Vad står den i när året är slut? Då tippar jag på att vi går upp en bit till, så kanske 2600. 2600? Ja. Kära tittare, där har ni vad börsen ska vara i enligt eh, John Skogman. Vi får se om han får rätt i slutet av året. Med de orden så säger jag tack för denna sparpodden. Vi är tillbaka nästa vecka. Missa inte det.